Betty McConeys historia är nästan osannolik. Hon föddes i små omständigheter i Chitungwisa, några mil söder om huvudstaden Harare i det Zimbabwe som då fortfarande hette Sydhodesia. Som sexåring blev hon utsatt för en våldtäkt. Hon var en av flera små flickor som överfölls av samma man. Det var, som hon själv säger, inte ovanligt i hennes hemtrakt, där sex med en oskuld ansågs bringa tur. Skadorna efter överfallet var svårläkta och någon sjukvård fanns inte. Istället vårdades hon hemma av sin mor som något år senare misshandlades till döds av sin man. Den minderåriga Betty försörjde sig och sina syskon genom att sälja tomater på stadens gator. Hon fick gratis skolgång mot att hon städade skolans toaletter och sovsalar. Hon kom in på universitetet i Harare vid en tid, som hon formulerade, då det fortfarande var möjligt för fattiga att få universitetsutbildning. Hon tog examen i språk och började arbeta som lärare. Men vreden över vad hon själv varit med om och vad hon såg att unga flickor dagligen utsattes för växte i henne. Och impulsen att göra något kom med de berättelser om övergrepp som hennes kvinnliga elever berättade för henne. Gamla minnen växte till liv. 1998 inledde Betty McConey arbetet med vad som skulle bli Girl Child Network, GCN. Det hela började med att 10 lokala klubbar för flickor bildades i Chitungwisa och att man startade insamlingar för att betala flickors utbildning. Ganska snart växte ett allt större nätverk fram, helt enkelt därför att behovet var så stort. De byggde trygga härbergen, safe houses, för flickor som utsattes för sexuella övergrepp och samlade in pengar till vård för våldtäktsoffer. Nätverket anordnade protestmarscher för att väcka uppmärksamhet för sina frågor. Redan 2006 fanns över 500 klubbar med mer än 30 000 flickor som medlemmar. Idag har GCN 900 olika klubbar över hela Afrika och rörelsen fortsätter att sprida sig över hela världen. Man samlar in pengar till stipendier som ska hjälpa fattiga flickor att skaffa sig en utbildning. Och för att hjälpa unga flickor ur prostitution. Idag har 3000 flickor fått hjälp med universitetsutbildning. Betty McConeys arbete är inte bara en solskenshistoria. Hon har skaffat sig många fiender, inte minst genom att ge rättshjälp till flickor som vill åtala de personer som utsatt dem för övergrepp. McConey räknar med att GCN vid det här laget har sett till att ungefär 4000 våldtäktsmän hamnat i fängelse. På grund av sitt arbete har hon tidvis tvingats bo utomlands. Att ge unga flickor en röst, en utbildning och makt över sina liv skrämmer uppenbarligen mörkermän över hela världen. Detta åspeglas i Girl Child Networks motto: "The true worth of a nation must be measured by the empowerment of its girls." Värdet av en nation måste mätas i den makt man tillåter unga flickor att ha över sina liv.